tjutit i flera minuter. Jag försöker få tag på Peter och se om försvaret har kontaktat honom. Men jag har evakueringsplanen hemma. Så ring mig så fort du hör det här.
vet vad du tänker. Andreas ringer aldrig, men nu när rysen kommer så hör han till slut av sig. Men ja, jag blev orolig och jag ville bara... strunt samma, jag måste gå. Thank you.
Anderhage, evakueringen är slutförd. Återvänd till bas, kom. Löjtnant, vi låser ner vässlan om 10. Rapportera status, kom. Anderhage, jävlar.
Tanken, det här är Fredrik Pavel Svoboda. Fienden närmar sig och förbereder anfall. Vi behöver omedelbar förstärkning. Repeterar omedelbar förstärkning. Bekräfta, kom. Vi kan se 4, 5. Maskinen närmar sig. Vi kan inte hålla salten på tungan mycket längre. Bekräfta, kom. Stå, redo!
Vesslan, det här är Bertil Ludvig. Vi har upprättat posering vid Iboholmens slottsruin. Men civilisterna Anita Sjögren har inte påträffats. Inget främmande eller fientligt av den typ hon beskrev har påträffats eller observerats. Men Sixbond registrerade signalen. Fiende! Soldat 3! Nedkämpad okänsligt! Löjtnant Dilemma, det här är Vesslan igen. Jag behöver använda telefoni då vår radiokommunikation ligger nere. Det verkar som att radiomasten nära Grantorp används för att störa vår kommunikation. Sannolikt sabotage från fientliga operatörer i förberedelse för huvudanfall. Telefonnätet kan stå på tur så vi behöver veta vad status är för radiomasten på Saltansbasen. Kan ni bekräfta att det är radiomasten?